Jag heter William Gumsson och är med i Team Disksport. Andra medlemmar i teamet är bland annat nyblivna juniorvärldsmästaren Kai Larsson och världsrekordhållaren i längd 250 meter Christian Sandström. Idag börjar vi med att se vad jag har min bag. Senare ska jag förhoppningsvis få tag i de andra i teamet och se vad de bär runt och kastar med. Men om vi börjar med idag. Börjar med putten. Använder en Prodiscus Jokeri. Anledningen till det är att den inte är riktigt lika hög som vanliga Aviar X-er och andra Aviar-sorter. Samt att den har en väldigt skön plast, lite lik Zero-plasten från Latitude. Flyger också ganska överstabilt, vilket gör att den inte flippar om man puttar ganska hårt. Inspel. Jag kör 90% forehand, min inspel. Har då en ESP Zone och en X-Link Firm Ridge. Zonen är min favoritdisk, den är för överstabila kast. Och ridgen för understabila och för helt raka kast. Sen tar vi övriga putter för bögen. Vi ser. Nu är tre stycken för backhand. Alla är P2-er. Först har vi en i D-line-plast, Psycho, som är ganska insliten, ganska understabil. Sen har vi två stycken i S-line-plasten. En ny som är överstabil och en ganska insliten som är lite, om så gånger ser rakt, lite understabil. Midrange använder jag tre stycken. Först har vi en understabil Z-bass, lite sliten. Sen har vi en helt ny Z-hornet, väldigt överstabil. Som rakdisk använder jag en väldigt insliten Z-hornet. Som nya så är de väldigt överstabila, men här är så pass insliten så att jag kan kasta rakt med den. Ska vi se. Kontrolldiskar. Två stycken Star T-Birds. En med vanlig stamp och en med sickdisk. Specialdiskar. Två väldigt överstabila diskar. En Champion Firebird för lite kortare kast. Mycket forehand. Sen en PD2 för lite längre överstabila kast. Mycket motvind. Sen har vi en Champion Roadrunner för allt som svänger höger och rollers. För de absolut längsta kasten har jag två stycken Star Destroyers. En med First Run stamp och en med Ibe Jenkins signaturstamp. Lite överstabilare och lite understabilare. Det var det jag har att bära runt med i en Revolution Dual Pack Bag. Ryggsäcksmodellen. Sen har jag lite reservdiskar som jag testar. De två nya Track och Ascent från Vibram. Sen har jag Assassin från Gateway och en Screen DT från Quest. Ses på banan!